IFK Göteborg är vidare i Europa. Vi har precis pratat med Mattias Bjärsbyn och Joel Allansson. Även om vi förlorar då, tycker jag vi gör en bra match. Det känns som de har ett skott på mål idag liksom, och vi kommer till bra lägen och så formen är fortsatt god och det känns jättebra att vara. Micke Stahre sa på presskonferensen för en stund sedan att nästan som att hade ni velat göra mål så hade ni gjort det. Har du den känslan också där ute? Ja, det är det. Då kanske vi hade gått lite mer framåt. Vi, framförallt första halvlek, då tycker vi är en väldigt bra halvlek. Bra internationell halvlek kan man säga. Spelar riktigt bra och då kanske vi hade dunkat dit chanserna istället också. Men det är så det är och men jag tycker vi gör det bra. Vi ska ta med oss den erfarenheten vi har fått från den här matchen och kunna spela på resultat ett framgångsrecept också i Europa. Det var under kontroll idag även fast vi förlorade, men ja, totalt sett bra. Kändes det tryggt hela vägen från start, hela vägen in? Ja, jag tyckte det. Vi poängterade att det var viktigt att hålla första halvtimmen liksom tätt. Så inte de skulle få någon vittring och det tycker inte jag de fick heller. Sen, efter utvisningen kändes det ganska lugnt, sen gör de 1-0, men ja, vi gick vidare. Lite ny sits för er spelare idag, var det att ni hade 3-0 från matchen innan och ska in och anpassa er efter det. Känner du som spelare att det är svårt? Svårt är det inte, men det blir lite ovant. Det är som sagt som vi sa, hålla tätt första 20-30. Sen därifrån hålla i bollen och inte vara dumma i passningsspelet. Så inte släppa på någonting ifall vi är stressade och slår iväg den. Men jag tycker vi höll bollen på ett bra sätt idag. Hur gick tankarna innan? Trodde ni de skulle vara ännu mer offensiva än vad de var? Ja, tyckte jag. Trodde vi eftersom de låg under med 3-0 så de borde gå framåt lite mer. Men de känner väl att deras chans också var att inte gå fram för mycket utan ja, få lite fasta och lite sånt tänkte de. Härligt, grattis. Tack så mycket.